I övningen står du på knä och gärna med en matta under knäna. Din medspelare håller i dina underben och fixerar ner dem mot golvet. Håll en rak överkropp och luta dig långsamt framåt och håll emot så länge du orkar med baksidan av låret. När du inte orkar hålla emot längre så släpper du och tar emot dig med händerna i golvet. Skjut sedan upp med armarna för att komma tillbaka till utgångspositionen. Försök att hålla överkroppen rak genom hela övningen.